Vänta. Vi är ute och ser på stjärnorna, för annars skulle vi vara inne och läsa. Där ser vi en stjärna, Sirius där. Vi ser att du är där. Vi ser planeten Venus där. Men allra mest så är vi ändå intresserade av Saturnus. Ringar är så fina av Saturnus. Deras ringar är så fina av Saturnus. Deras ringar är så fina av Saturnus. Deras ringar är så fina Vår planet är olika. Där ute vi får se. Ute och se på stjärnor, för annars skulle vi vara inne och läsa. Där ser vi Jupiter. Där ser vi Capella. Där ser vi förstås Venus. Men allra mest så är vi ändå intresserade av Saturnus. Deras ringar är så fina av Saturnus. Ringar är så fina av Saturnus. Ringar är så fina Av Saturnus. Ringar är så fina. Yeah, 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 yeah. När vi är där ute. Av Saturnus. Deras ringar är så fina av Saturnus. Deras ringar är så fina av Saturnus. Deras ringar är så fina av Saturnus. Ringar är så fina. Kom igen! Saturnus ringar är så fina av Saturnus ringar är så fina. Wow!